Hallå och välkomna tillbaka till en ny video i den här serien med Shadows of Doubt. Idag så, eller i förra avsnittet så klarade vi det otroligt långa questet som vi gjorde, som egentligen inte hade börjat vara så långt egentligen. Men vi blev i alla fall färdiga med det. Jag hade tänkt att vi skulle faktiskt gå och fixa den här grejen här. Invasion of privacy means citizens are 20% less likely to share information for free. Alltså det här kan ju vara bra sen. Men vi vill, först vill vi till diner. Så det är helt enkelt, var är vi någonstans? Här va? Så då är det liksom... Ja, vad blir det? Följer den grejen med där? Ja, det är en. Så hitåt är det. Som sagt, vi har inte lärt oss gatan än, men det kommer med tiden. Se om vi har någon som jobbar här. Hallå? Det var inte meningen, Jag tror vi går till en annan restaurang. Sage, har de öppet? Okej, kan jag få någonting att äta? Du inte ens, du jobbar inte ens så. Goodbye. Vem är det som jobbar här då? Nu sitter bara och äter här. Bathroom. Hade ni kunnat typ... Jag vet inte. Varför är breakerboxen precis här? Jag skulle behöva få någonting att äta, men vi kan... Okej, vi kan skaffa något jobb först. Här har vi en apartment, men det är base. Det borde vi också någon gång kolla efter. En bättre apartment, men jag tror inte vi har pengarna för det ännu. Jobblist. Skill investor to look into a business concern. Experiencing business collection. Den skulle vi kunna göra, tror jag. Den accepterar vi. Så här har vi jobbet då alltså. Så vi ska ringa detta numret här. Så 864 4114. You're about to job. The payphone at Secret Solution will ring at exact Secret Solution. Okay, Secret Solution. Secret Solution. Okej, då springer vi dit direkt. Ja, det var bara... Här bredvid, eller? Eller? Basement, va? Jaha, det är... Men... Ska vi behöva... Vi måste bryta oss in för att... För att kunna svara i telefonen, antar jag. Varför är det stängt här egentligen? Jag ber bara att det är en kamera som... Film... Det här var lite unikt. Uppdrag. Jobb failed! Ha? Jag svarade inte telefonen. Kom igen. Det där var orättvist. Kom igen. Du kan inte ringa till ett ställe som det är stängt. Nej, det där var fruktansvärt orättvist alltså. Ringa till ett ställe som var stängt. Ja. Also arrest required by Officer Division. Handcuffs requires. Suspect may be armed and dangerous except at risk. Sync disk. Det här skulle vi kanske kunna ta. Den kör vi. Ja, då är det bara att... Closa det här caset. Antar jag. Okej, vad har vi här då? Handcuffs require... Suspect it is available on acceptance. Jo, vad har han nu? Uppdateras precis. Vad är detta? District.
Okej, så detta är personen då som... som vi ska arrestera, antar jag. Chemical plant. Okej, först så har vi... först så borde vi skaffa... Men jag måste äta. Kan någon snälla ge mig mat? Så vi ska skaffa ett par handcuffs. Confirm. När vi ändå är här så kan vi köpa på oss. Vänta. Varför kan jag... It's full. Men... ja. Då borde vi ha en restaurang här någonstans. Väl. Vi har ju en bar här, men den är öppen. Fast det är väl bara antagligen... drinks. Ah, vi har hamburgare också. Då köper vi en sån lite snabbt. Jag får med, man kan väl spela biljard också. Shoot. Det är lite gott faktiskt, man kan spela biljarden. Shoot. Oh, jag sköt ner hans fatta. Jag förlorade direkt. Då drar vi till den här då. Theta Systems eller vad det heter. Jag bara kollar lite på, är det här han jobb, eller var den personen jobbar, eller? Okej, här har vi lite bald red hair. Okej, works in Theta Systems. Så vad vi kommer behöva göra är att gå in här och försöka leta efter, ja. Massa information helt enkelt på vilka som jobbar här. Så... Okej. Får bryta oss in här. Vi har en kamera där. Okej. Okay. Det är någon här inne. Det är massa folk här inne. Hur ska vi göra det här? Klättra in här. Det måste ju finnas någon slags typ kontor. Vad säger? Det var nog bara att han låste den dörren som jag öppnade precis. Någonting säger mig att det är där inne kontoret är. Så. Så vi känner. Var leder den här trappan upp nu då? Unknown address. Mm. Jag skulle kunna göra så här. För jag antar att de behöver ändå liksom så här. Om vi skulle släcka ner allting så måste de ändå gå ut. Om vi bara går och släcker allting. Så hoppar vi in här. Stänger vi efter oss. Bara se hur det ser ut här inne då. Nej, men det är helt... det är tänt här inne. Hur länge ska de vara här inne och arbeta? För det hade varit bättre om jag hade kommit hit egentligen. När de inte arbetar. Det ser inte ut som att det är några människor kvar. Okej, vi testar att bryta oss in här. Pass inga... är här bara. Oh, någon är kvar.
inte den polis? Kan man gömma sig här bakom? Det kan funka som ett bra gömställe. Det är väldigt tyst. Men det här är väldigt tens. Här har vi en massa employees. Frågan är detta alla? Ingen aning om jag behöver ens alla de här fingerprintsen, men jag tänker att vi kan alltid vara bäst. För detta är bara liksom photographs liksom. Ja, det hade varit bra och vad är detta? Detta bathroom? Ja, det är bara... Okej, vi vet att det finns en... Kan vi nå till den? Kan vi nå till den om vi hoppar? Så vi vet att vi har en vänt där. Sen vad den leder till, det är en bra fråga. Power room. Har vi kameror här? Nej, detta är någon slags... Man har glömt stänga av vattnet. Kan jag göra det här inne? Eller ska jag göra det här inne? Vad är detta? Advertisement? Buckshots. Paper stack. Noah, hade vi någon Noah här? Det är han. Ja, det är... Så här är liksom alla anställda. Vänta, jag måste bara... Nej, skämtar du? Vänta, jag måste bara... Åh, jag blev faktiskt rädd i verkligheten. Åh, mitt hjärta rusade för helt. Är det någon här eller inte? Så ingen. Jag är ett spöke bara. Jag vet inte hur jag ska ta mig ut härifrån. De kommer.
där, ja. Okej, vi klarar av det i alla fall. Ska se, Sage hade stängt, va? Ja. Jag skulle vilja sätta mig någonstans. Och bara chilla lite. Då ska vi kolla här då. Så vi vet att den här snubben som vi söker efter är... Det enda vi vet om han är att han är skinny, bald, red hair. Så då kan vi egentligen bara kolla på de här bilderna här. Så det är inte... Annars ser det inte ut som... Ser inte ut som den heller. Här har vi skinny, bald, blond hair. Vad är detta? Average long black hair. Skinny short black. Alltså skinny bald. Men det är blond hair. Ska vi bara testa lite upp han. Så får vi se vad vi hittar. Så vet han Noah Davis. Så. Noah Davis. Kanske är bara att på den bilden kanske han hade blont hår, men idag så har han red hair, ja. Okej, han verkar inte vara hemma. Okej, jag funderar på om vi ska kanske... öppna den här lite snabbt. Och så ska vi bara söka han lite. Kan ju vara så att han kanske ligger och sover också. Bathroom. Okej, vi har ett gömställe här för säkerhets skull. Det ser inte ut som att han är här. Oh, här har vi hans work schema. Han är inte på jobb nu, va? Jo, det är han. Då är frågan, då kanske han har med sig sitt work ID kanske. Nej, han har förmodligen sitt work ID med sig. Oh. Så jag precis en laser. Hur satt... Där är han hemma. Han ska inte vara hemma. Skit. Skit. Och så får jag ett reported murder också. Jag är inte i den bästa sitsen just nu, bara... Jag vet inte ens var jag är någonstans. Men jag skulle jag skulle behöva vara där på plats nu. Ingenting jag... Oh. Jag tror det är dags för mig att... dra härifrån, tror jag. Och medan vi gör det där... så öppnar vi upp vårt case här. Jag vet att jag inte kan åka ner just nu, men... Johnston... Vi får pausa det här uppdraget lite, så får vi dra till det nya murder-caset. Vi springer ifrån innan någon upptäcker oss. Oh. Okej. Okay. Vi drar dit. Det jobbiga är att vi måste nog vänta på att den där signalen där uppe försvinner innan vi kan ens gå in. Jag tror det kommer bli likadant här också.
Enforcers, please. Whoa, whoa, whoa. What's your name? Nothing to do with you. Kanske? Reed MacArthur? Have you seen or heard anything? Nothing! Varför ska du ringa polisen då för? Could you provide your fingerprints? Okay. Okej. Okay. Jag måste upp innan de... Ah, det är stängt här! Okej, vi... Och jag kan inte... Vi måste hitta en bra väg. Här har vi en ventil. Här klättrar vi in. Fast okej, den går uppåt också. 601, här. Är det safe att hoppa ner nu? Okej. Tror det ska vara safe. Eller? Här. Jag ber väl att polisen... Jag tror inte det var någon här. Okej. Kan vi gömma oss här inne? Okej, det går att gömma sig där inne. Fast med förbeställa. Oh, wait! Wait, what? Vänta, jag vet ju vilken... Det är ju den här lägenheten! Det är ju han som var mördaren i förra caset. Detta är ju den personens partner. Eller liksom... What? Vad sjukt. Ja, det har vi redan sökt här. Och inspekt, ja. Så vi... Ja, vi vet ju redan ganska mycket om Darsh Malik. Business card. Didn't have what it takes, jobb. They must earn my respect. Okej. Okay. Det jobbiga är att de här fotspåren här. Det måste... Här är ju andra fotspår dock. Vi sätter upp dem någonstans, typ här uppe. Men jag är lite rädd som att polisen var här. Så jag är rädd att det är deras fotspår. Jag vet inte riktigt hur mycket vi kommer behöva egentligen leta igenom här för att... Det jobbiga är att... Ja, det här är massa... Cameron Duncan. Skulle gärna vilja hitta liksom någon mer fingerprints. Här har vi Type AA. Så förmodligen är det inte han AB. Det var lite udda. Att... Att vi hittat Type A. Två stycken Type A. En på flaggan här. Ja, det är Darsh. Type AB. Har vi båda dem? Type AA och AB. Och vi har business cardet där också, ja. Och vi har ju haft den här innan, men... Vi samlar på oss lite såna här grejer. Ah, vänta. Det var inte Darsh's work. Det var Cameron, så den kan vi klippa bort. Jag är rädd att...
För vet vi fotstorleken på... Ja, det är Darsh som har storlek 8. Jag skulle tippa på att detta är polisen. Det är footprint normal. Den sparar vi också för att jag tror 8 var väl heal. Vi ska även ta bild på det som står här. Så. Jag tror vi nöjer oss här, va? Jag tror inte vi kan gå ut genom den dörren, så vi måste ta genom här hoppade vi, men jag tror vi kan här också, eller? Jag kan höra här vi brukade hoppa ner. Bara kolla också om polisen står utanför eller inte. Ja. Se om vi kan bara Type A. Jag är mest rädd. Jag vet inte om de här kan släppa fingerprints. Kan vi öppna den här dörren utan att den är lock till och med? Ja, då blir det svårt tror jag att få videobevis här inne. Jag vill kränga på skadarna. Tjena, jag ser inte dig. Och hjälp, det var du ja, som löser det. Vad är ditt namn? Ja. Om du får pengar då. Så ja. Nova Cheng. Vet du vem... Det är mycket att hålla koll nu på för att vi har ju det questet också. Darsh Malik. That's my neighbor, ja. Yeah. Suffer from hearing loss. Åh, det var i så fall väldigt passande när vi grep Cameron Duncan i så fall. Men det har du sett någonting. Och när sa du att du hade sett den här personen? 11:30 AM. Mm. 11:30 AM. Okej, tack. Okej, vi drar till någon så här restaurang för någon liten matbit medan vi kollar på de bevisen vi fick. Okej, vi tar bara från en vending machine. Ta en macka bara. Det är den här what it takes job vacancy, they must earn my respect. Alltså, här är grejen som att jag vet ju redan vart hon jobbade någonstans. Lilac Corp. Så... Company Director. Så vi skulle egentligen kunna dra till Lilac Corp. Lilac... För det kan ju vara något sånt att... Det är någonting där som har... skärt sig. Just det, vi ska collecta en sån också. City Hall. Jag fick grejer som kan vara bra med att komma dit före polisen är där. Det är att då är inte polisen där och gör massa fotavtryck och allt sånt där, utan då är det liksom de fotavtrycken som finns i lägenheten. Det är de som var i lägenheten när det hände liksom. Men nu har vi massa fotspår så vi drar till det jobbet där.